God afton. Det är slutet på dag 4 av pissigt väder. Vi har inte kunnat lyfta någonting än. Ingen helikopterskidåkning, men imorgon bitti har ett fönster med lite sol. Förmodligen vind, men om vi har tur så kommer vi upp. Yo, klockan är 8. Vädret verkar hålla i sig, fönstret verkar fortfarande vara öppet. Let's get to the chopper. Min familj är lika skitglada, ni tror jag ni har sett. Det är inte så många familjer där allihopa älskar att få åka, alltså helikopterskidåkning. Pappa sa det såhär, jag är så glad att ni tycker det är så jävla kul att vi kan uppleva det här tillsammans som en familj. Och att alla tycker det är lika kul. Så att våra liv kretsar liksom inte kring det runt på vintern. Vilket är kul, vilket är jävligt roligt. Okej, status report. Adam, Kittefjäll. Vi, skolan. Bajs, skolan. Helt seriöst. Vad vi gör medan han åker fucking helikopter är att vi pluggar. Vi pluggar. Och sen så gymmar vi. Och sen så pluggar vi lite mer och går i skolan. Och så lite jobb på det. Ja. Det är seg vecka i alla fall. Nu kommer Adam få hybris för att han kommer tro att det är på grund av honom. Men absolut, det är inte. Absolut inte. Jag tror det hade varit segare med honom här. Faktiskt. Ja. Så jag tycker ungefär precis nu så kan ni byta över till Adam när han åker skidor. På det stället jag ser säsongen så har mamma jobbat som resledare, pappa jobbat som resledare och min brorsa gjorde en säsong där. Så jag är den som kommer bära klövernamnet vidare i den lilla österrikiska pittoreska lilla byn, så att säga.